Tjena, Linus här ifrån Autorud. Här står jag med vår egna kallavfettning och nu så ska vi se vad den går för. Nu har jag sprayat på det och jag låter det verka. Man ser direkt hur medlet effektivt börjar lösa upp smutsen. Jag sprayar detta upp till rutan men inte högre än så. Och ett tips från coachen vad gäller en sån här typ av produkt är att låt medlet verka länge. För då får det mycket bättre effekt om det verkligen får lösa upp smutsen över en längre tid innan det är dags att spåla av. Sådär, då har medlet verkat cirka 10 minuter och nu är det dags att gå på med högtryckstvätten. Och då spolar vi alltid nerifrån upp.